julkänslan du letat efter kommer du hitta nu. Resa. Och det är lite julstämningen vi börjar sätta fingret på. Klockorna ringer här bak. Med mig har jag Mattias Ljungberg idag som är, du är en av Sveriges bästa konditorer, bagare. Du har hållit på med allt som har med goda saker att göra. Ja, mest konditor, men bagare och konditor är bra. Bagare och konditor, där trivs du? Ja, där är mitt hem. Ja, och jag känner att Mattias är lite så här, han vill inte skryta för mycket. Så jag ska skryta lite åt honom. Du har vunnit massor priser, du har vunnit årets konditor. Ja. Årets kakbakare såg jag där inne på kaféet också, hade någon sån där, va? Ja, det stämmer. Och kocklandslaget har varit med i två vänner. Det vi kommer fram till är att det finns ingen bättre än Mattias för att göra det vi ska göra idag. För vi ska göra en gammal klassiker. Ja, du har verkligen grävt djupt. Jag har grävt djupt på någonting som har försvunnit som jag tycker vi ska ta upp till ytan. Och det är en fantastisk present att ge bort. Och alla kan göra den. Ja, det tror jag faktiskt. Det är enklare än vad det ser ut. Ja, kan man göra rulltårta kan man göra den. Precis, vi ska göra rulltårta. French style. Bûche de Noël. Bûche de Noël. Jullogg, eller stubbe som det heter på svenska. Nu ska vi köpa grejer. Vi är i Östermalmshallen och scoutar efter smaker. Ja, vad är de juliga smakerna? Det är apelsin, choklad. Pistagenötter, ja, färgmässigt så tycker jag det är helt rätt att få in det här djupt gröna, skogsgröna. Sen tycker jag det är härligt för själen att komma till sådana här pyntade miljöer nu under jul. Ja, här får man ju julkänsla, helt klart. Man får julkänsla, folk är ute på jakt efter, titta, skumtomtar och broccoli. Det hör ihop, så gammalt. Skön julkänsla, det är viktigt. Fånga upp julkänslan. Kommer ni ihåg när ni var barn och ni längtade till julen? Det är viktigt att inte släppa den känslan. Jag tycker ju äldre man blir, desto längre ifrån kommer man den här barnsliga julkänslan. Barnsliga julkänslan, och den kommer egentligen in typ en timme innan det är över. Ja, då är det nästan för sent. Ja. Så vi försöker fånga upp det redan idag då. Vi fångar upp den idag, och innan jag bestämde för att vi skulle göra den här Bûche de Noël idag så hade jag en idé om att vi skulle göra pepparkakshus. Mm. Men jag, och så började jag sitta och kolla, så jag skulle skicka till lite idéer om vad jag hade. Ja. Men du vet, jag slank ju in, du vet, började kolla på Versailles. Du hade stora visioner. Tänkte, jag bara, det här kommer ju ta flera dagar. Ja. Det går inte. Ja, jag tänkte, nu får vi göra pepparkakshus länge här, men jag kanske tur att ändra det. Ja, det var grandiosa byggnader jag tänkte att vi skulle efterskapa. Ja. Och några vinterland med några snurrande grejer hittade jag, men det får bli ett senare projekt. Åh, oh, jävlar. Tja, vad är det där? Svart vanilj. Ja, vad är det för något? Ja, gärna. Det är för dem som har syndat. Det är inte lakris. Vad är det som inte är lakris? Ja. Precis. Jag gillar inte lakris. Det är vanlig vanilla som vi färgar med aktivt hår. Jaha. Tackar. Ja, vi glider in på ett litet sidospår här som ni ser. Det är ett alternativ till att få en kolbit till julklapp. Mm. Kul. Mm. Ja, vi gör det ju mest skoj. Ja, vi fick ju våran uppmärksamhet. Ja, och skön konsistens på den. Ja, jättegott. Den var lite så här... lite seg. Mm. Har ni skalade pistagenötter? Ja, lilla påsen. Pistage är man ju en sucker för. Alltså jag älskar ju att göra pesto med pistage. Oh. Ja. Det är gott.
Jag älskar att karamellisera pistagenötter, det är ju gott. Mm-hmm. Bara vända dem i socker, bara få en liten hinna av socker på dem. Det tror jag. Kan vi använda det idag eller? Det kan vi just göra. Just den här utrymme för karamelliserad pistage. Ja men absolut, och så hackar vi dem och för att få det här lite crunchiga texturen i det. Ja. Då får vi både krämigt, som botten och någonting med lite tuggmotstånd, lite crunchy. Ja. Det tror jag kan funka. Det får ju inte bara bli en krämig massa. Det måste tilltala sinnena också med känsla att det blir textur i det. Ja. Inte bara att det är smak och inte bara utseende, utan det måste vara lite känsla i det också. Mm. Så varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Man blir lite sugen på så här lite julmat när man går runt ja, här. Ja, men laxar absolut. Och hovmästarsås och det... Brukar du få så här när du ska gå bort så här, runt jul? Ja. Förväntar de sig att du kommer med bakverk då? Kanske inte förväntar sig, men det blir ju väldigt enkelt att hitta presenter. Vad är det bästa bakverket att ge bort i julklapp? Jag tycker det är så här, en blandkasse med alltså, riktigt egentillverkat godis. Inte skumtomtar och... Tja, det är bra själva. Nej, men att det är blandat av nötter och man har kanske drascherat själv och gjort lite marsipanfigurer själv. Man har kokat sin egen knäck och det är ju det som är känslan, för smågodis kan man ju gå och köpa överallt. Men något man har gjort själv är ju lite extra. Jaha. Alltså jag tror att nu idag när jag får lära mig den här, hur man gör den här julstubben, för grejen är att jag är mycket i Libanon. Ja. Pappa kommer därifrån. Ja. Och i Libanon så är det liksom, det är den största under julsäsongen, att när du går bort till någon, ja. Det är liksom det du tar med dig runt, kring jul. Då ja. Kommer du, har man en sån fin Börs de Noël ja. Som man ger bort i, ja men du vet, man ja, nu kommer kanske över. Det blir svårt att ta med den här till Libanon, men nu kommer du snart veta hur man gör. Ja, det är det jag menar. Så det kommer att bli min grej. Jag kommer bara, det kommer liksom bara bli massa julstubbar nu hela ja. Tiden. Då har du presenterna fixat. Ja, nu bara vandrade vi ut här. Från vår shoppingrunda och kom fram till att vi hittade ingenting. Två tomtar. Ja, vi nej, hittade en påse pistagenötter. Ja, vi var ju på jakt efter alltså, rena råvaror. Det fanns mycket färdiga fina saker, men inte kanske det vi var på jakten. Nej, det är tur att du har ett stort lager. Ja, det är kopiösa mängder med olika varianter, så vi kommer att ha att göra. Så mot bageriet. Och där klipper vi till lite reklam som idag är ett samarbete med roysdeli.se, alltså min delibutik. Och det är juletider och nyårstider, klappar och presenter ska köpas. Så jag tänkte tipsa om mina absoluta favoriter som jag säljer på shoppen. Den första, det är ju den här, min Sieverts dubbelturbobrännare. Och den här kan man använda till allt möjligt. Jag använder den till bokstavligen talat allt. Mitt bästa hack med den, det är till exempel så här, när man steker någonting. Som köttfärs i det här fallet. Hemligheten med en bra färs är att få ordentlig färg på den. Och ytan man får när man kör brännaren i pannan så här, den är helt magisk. Kolla på det här. Jag har också satt ihop en liten presentlåda. Jag tänker att jag ska visa hur man snabbt kan slänga ihop en gourmeträtt med de här. Vi börjar med tacos. Och till det här så behöver vi en härlig chipotle mayo. Skjuts med chipotle salsa i botten. Tacofärs. Kör vi lite kaktus och pico de gallo. Där har vi våra tacos. Och laga mat när man har bra råvaror är bland det enklaste som finns. Som de här till exempel. Pomodoro de Napoli. Helt sjukt goda tomater. Så det är perfekt när man har lite stekt köttfärs här. Bara på med smarriga tomater. I jullådan så ingår även de här. Oliver som är fyllda med anchovis. Och ni vet ju, tomat, anchovis, oliv. Vad har vi då? Pasta puttanesca. När man kollar på kvalitet på pasta, det ska vara vitt på pastan. Och medans det här kokar klart så måste vi prata om det här. Mahmoud Rice. Världens bästa ris. Det här, varenda riskorn, är perfekt och långt. Så bara skickar vi pastan. Det bästa med den här pastan, det är det här. Det gömmer sig små hemligheter där i. Det här som ni har sett här finns i jullådan plus massa annat kul på Roys Deli. Köp något kul. Jag önskar er en fantastisk god jul och god fortsättning. Nu fortsätter vi med Börs de Noël.
Ska vi ta en liten julkorv kanske? Ja. En liten dubbel julkorv. Du sa en korv, ja. Nu är det två. Nej, men en dubbel kabanoss är alltid gott. Ja. Det går alltid med. Två dubbel kabanoss. Ja. Ja, vi hade ju tur att vi råkade gå förbi nu. Och för ni som inte har koll på vart vi är, så är vi utanför Bruno som är en av Stockholms bästa. Ja, ni håller på att trampa. Det finns många bra. Ja, nej, men alltså det är lite så här, det finns ju Brunos och så finns det Gunters. Ja. Är vi på Östermalm, då är det Brunos som är. Ja, jag vet, men det är lite som alltså AIK Djurgården det här. Alltså antingen gillar man den eller så gillar man den. Jag föredrar nog Gunters. Jag gillar det där med chimichurri. Ja. Det med chimichurri och lite spicy i dem. Det här är ju våra hood, så det har blivit en annan korv. Det har blivit det. Passar bra att skåla julmust idag. Ja. Skål. Ching chong. Fan, jag älskar julmust alltså. Det är ju bästa. Åh, tackar. Lilla julafton. Lilla julafton. Och jag tycker alltså, Brunos så är grejen här att man måste toppa med extra sötstark senap. Det märks att du har varit med för. Jag har ätit några. Ja. Man kommer ju stå oss på. Man gör ju det. Vi ska ju till ditt bageri nu och baka. Mm. Och du har ju Tösses. Tösses bageriet, ja. Ni har någon gång i tiden serverat sån här Busch Noël. Ja, absolut. Det var många år sedan. Alltså, bageriet är ju 103 år gammalt. Och jag har haft det i 27 år nu. Och jag tror det var 15 år sedan kanske vi gjorde den här sist. Mm. Så 15 år sedan? Ja. Men sen, för när vi pratade om det, då sa du, för du har jobbat i Schweiz. Ja. Och där kör man mycket. Jo, men absolut. Det är ju ingalunda något som har försvunnit. Snarare tvärtom, att det har blivit omstöpt i ny form. Att idag kan en Busch Noël se ut lite hur som helst och vara gjord på vilken tårtbas som helst. Mm. Och de är ju mycket stilrera, eleganta. Det ser ju inte ut som en trästock längre, utan mer en stilistiskt konstverk nästan. Mm. Men vi ska göra den klassiken. Mm. Ja, rask språngmarsch till bageriet alltså. Det gör vi. Ja, nu är vi här då. Ja, Tösse på Östermalm. Ja, klassisk mark. Ja, väl hur? Det är väl lite av en så här institution här i kvarteren. Ja, i stort sett alla vet vad Tösse bageriet är här på Östermalm. Och kul att få vara en sån pass central punkt ändå när folk tänker på fika och kaffebröd här. Ja. Då går de hit. Och jag kan säga så här, det är synd att det inte finns en doftfunktion än på YouTube. För här inne doftar det gott. Varsågod. Ja, du är gäst. Ja, gäst. Jag får gå in först. Det luktar inte Coca-Cola Zero här inne. Nej, det är full sugar. Smör och allt som var med julen till. Ja, men det var mysigt. Ja. Och här får man ju julkänslan när man kommer in. Ja, det är dofterna och rejält uppullat. Ja, men det är som du vet. Och hästar, grisar och pepparkakor. Du kan. Och är du snäll så kan du få. Där är du det. Ja. Det var ingen liten tårta där. Nej, det är kronprinsessans bröllopstårta längst bort. Och bredvid har vi prins Carl Philips bröllopstårta. Vad kostar en sån här tårta? Får man veta det? Är det hemligt? Ja, jag tror de slutade räkna efter ett tag. Ja, det var så. Ja. Ja, det var en gåva från Sveriges bagare och konditorer. Okej. Okay. Så det var ideellt arbete, men det är ju ingenting man vill ha ogjort. Alltså, det var en kul fest att vara med på. Ja, det kan jag tänka mig. Och så har du semmelwraps. Ja, det är nästa kändis. Var är du så gjort den? Ja, var jag som kom på det. Var du som kom på semmelwrappen? Ja. Det var ju som en liten pandemi i sig. Ja, det kan man lugnt säga. Förstörde hela branschen. Nej, tvärtom. Jag tror det har gjort att vi säljer mer semler än någonsin. Jag är ju inte duktig på att baka. Så jag gjorde ju min take på semler. Oh! Får se. Här har vi första. Ja. The Calyx kallar jag den för. En stadig klick. Ja. 200 gram Calyx-löjdom.
Okej, den var lite exklusivare. Ja. Sen har vi the shrimp. Oj, oj, oj. Och en hummer. En lobster roll. En lobster roll. Ja. Fan, när kan du börja? Ja, exakt. Jag bara börja. Ja, de är nog inte så gångbara. Ja, i bland smörgåsar och mat. Ja, precis. Kan komma in och ta sig en liten Kalix semla. Ja, ja. Ska vi in och baka? Vi kör. Let's go. Varsågod. Okej, nu är vi i tomteverkstan och det är faktiskt som att vara lite tomteverkstan här. Ja. Det står och rullas bullar och det står och plastas in i cellofan och... Ja, det är full fart här. Det är jultempo. Ja, och det är bara eskalerar fram till julafton. Ja. Vi ska börja göra lite rulltårta bottnarna till det. Och vi ska göra en mini sats nu. Vi brukar ju göra kanske 20-30 bottnar åt gången. Ja. Nu ska vi göra en och en halv. Ja, mycket. Jag tänker att vi går igenom tårtan och så att vi kan lära oss nu hur man gör en perfekt rulltårta. Ja, vi börjar med äggen. 660 gram ägg ska vi ha. 660 gram ägg. Va? Oj. 668. Ja. Men den där 8 spelar ingen roll, eller? Ja, då plussar man på lite av det andra. Ja. Sen ska vi ha strösocker. 360 gram. Det är faktiskt bra att du är noggrann, för kockar i allmänhet, det är ju lite skjuta från höften. Men det är ju bara skjuta från höften och smaka. Här är bageri i viss mån, men i synnerhet i konditori så är det ju noggrannhet. Det är ju kemi. Det finns ett recept av en anledning och står man och bakar hemma, det följer receptet. Det är det som har varit mitt problem. Men jag känner att det kanske finns en liten bagare-själ i mig faktiskt. Det här är ett test. Efter det här så kanske... Ja, går det bra nu så blir jag hobbybagare. Då ska vi vispa upp det här. Ja. Luftigt så går vi till den lilla maskinen. Sen ska du här vispa då i lite drygt 20 minuter. Åh jävlar! Kan man köra lite på hög hastighet i början, kan man minska lite grann på slutet. Varför vispar man det så länge? Ja, för att få små fina luftbubblor i blandningen. Vispar du stenhårt alltså, då blir det stora luftbubblor och det bara kollapsar till slut. Ja, men okej, bra. Jag känner att jag har fått första lilla hemlig aha-grejen. 20 minuter. Under tiden väger vi upp lite andra saker. Mjöl. Yes, heligt vanligt mjöl. Och det gäller ju inte att konstla till det för mycket. Hur många gram har vi nu då? Ja, 320 gram. Lika mycket som vi hade socker i då. Och så ska vi ju ha lite bakpulver i. Så det hittar du på hyllan där uppe. Mm. 18 delat i 2. 9 gram ska vi ha. 9 gram. Oh, det är helt okej. Okay. Nu blir det bara lite mer skjuts på det. Så. Mm. 1 gram kan vi leva med. Det kan man. Ja. Sen ska vi göra chokladbottnar då. Ja. Så då har vi kakao. Då ska vi ha 45 gram kakao. Ja. Ska vi sikta ner det här i våran lilla smet vi håller på och vispar. Nu börjar det hända grejer här. Nu känner man att det börjar bli lite fast skum av den. Vi tar 20 minuter, men den tog 9 minuter. Ja, vi har gjort halva receptet, så det är rimligt att det går fortare och vispa upp det här. Hemligheten är ju nu att behålla luften i det här. Så skulle vi ha kvar den här i vispmaskinen och hälla i mjölet och bakpulvret, då skulle allting bara trilla ihop. Så nu vill vi försiktigt vända ner det här med ett skrapkort. Och för att inte få med en massa mjölklumpar och liknande så siktar vi ner det här. Sådär, ja. Så vill man ha så lite klumpar eller inga alls helst. Där har vi våran rulltårtsmet. Det var typ som moss. Ja, nästan. Det var ju det här man älskade när man var liten. Ja, jag tog ett litet finger där. Ja, jag såg det.
blir det ungefär 1,5 plåt där. Och det passar ju bra. För vi gör en lite tjockare rulle ska vi göra till huvudstocken. Ska vi göra en liten gren. Och då gör vi den lite tunnare. Mm. Så inte ända ut i kanterna. Lämna lite, lite grann. Så. Då vill man ju få den fyrkantig, va? Ja. Snyggt. Sen gäller ju då att inte röra för mycket i det här. Mm. För då, för varje drag man gör, desto mera sjunker bubblorna och ju plattare botten får man då. Då. Vi ställer av den här så länge. Ska vi göra en halv plåt till här. Ja, men snyggt. Jag tror vi har det här. Då ska vi få in det här i ugnen. Vi vill baka på högt. Ja. Kruxen med det här med rulltårta, det är ju att du, när du rullar den ska vara mjuk och flexibel. Mm. Och bakar du den länge, då kommer det bli som att rulla ett knäckebröd. Det kommer gå sönder och spricka. Mm. Den här vill du bara precis få äggen och sätta sig i smeten. Mm. Så du får en elastisk botten, men med fortfarande lite luftighet i. Mm. Så hög temperatur och kort tid är det som gäller här. Ingenting man behöver gå ifrån och göra något annat, utan med gott samvete kan man titta på bull-tv:n. Sitta och glutta, det är favorit. Då ska vi göra smörkrämen som vi sen ska smaksätta med choklad. Mm. 350 gram socker ska vi ha. 350 gram socker. Och 100 gram vatten. Glukos. Ja. Och då ska vi alltså ha 25 gram bara. Så det är ju inte jättemycket som ska bli. Och det här är ju kladdigt som attsingen, så vi vill ju inte. Och där hade vi nästan rätt ända från början. Du kan höra det när ni tackar av bagare här, så kletar ni in i ansiktet med dem med glukos. Det har hänt. Här ska du få. Ett rejält handslag med glukos på händerna. Så, nu ska vi koka upp det här till 121 grader. Vid 120-121 grader händer någonting. Då börjar du koka bort så mycket vätska. Mm. Så du får i princip koncentrerad socker. Alltså en karamell. Att du börjar få textur i det. Det är inte i flytande form längre. Mm. Nu ska vi tjonga på den här. 150 gram av äggvita. Och vi har ju så praktiskt att vi har äggvita på dunk. Så vi slipper stå och dela. Det har jag sett alltså, de senaste åren. Det har ju kommit i typ alla butiker på dagvaruhandeln. Det är så praktiskt. Ja, men det, jag tänker, det är säkert för alla som du vet, tränar som ska ha sina äggvita omeletter på morgonen. Just det. Kan de hälla på. Fan, det kanske vi skulle göra business på här. Ja. Så, nu är vi faktiskt 120. Ja. Så gäller det då att hälla i det här försiktigt, försiktigt, lite, lite, lite. Så man inte häller ner allt på en gång. Då får man en stor karamellklump i botten. Så man vispar äggbiten lite fluffig och sen går man i med sockret? Stämmer bra det. Så ska den stiga så länge det kan. Sen kommer det till en viss gräns när den inte stiger längre. Mm. Då sänker vi hastigheten. Och låter den gå kall så här. För nu behöver den inte vispa mera. Nej. Nu ska den bara bli kall. Mm. Kan vi sätta in bottnarna under tiden här? Ja. Är det kallt ute nu? Då är det ganska skönt jobb det här. Springa in och ut i ugnen. 230 grader. Ja. Riktig bastu. 5 minuter? Jajamän. Det går snabbt. Hur många gånger har du varit lite stressad och glömt vantarna? Åh, nej, det gör man inte. Eller om man säger så, man gör det en gång. En gång? Nej, det är nog värre när man ställer ifrån sig vagnarna så här. Ja. Och så kommer man snabbt och ska ta ett stick. Och så glömmer man bort att det precis kommit till ugnen. Ja. Därför, vi har alltid som en signal att lägga dem så här. Att möta då, den varm. Då vet man att det här sticket borde vara varmt. Jag gjorde det i, det var med att hälla det i Mästerkocken. Ja. Så hade jag gjort någon sån här stor jävla oxfilé grej som stek först in i ugnen och så la in den i en gjutjärnspanna i ugnen och så var det stressat, så bara, nu är det 3 minuter kvar och det står jag och håller på och stressar upp en så här. Ja. Så
står jag så jävla stressad och fokuserad, så jag bara, så öppnar upp ugnen och bara... Fy fan. Ja, den satt kvar i handen i en månad tror jag så. Ja, men man kan ju nästan skriva en liten bok om hur mycket man själv har bränt sig. Ja, det kan jag tänka mig. Värsta bränningen nog var när någon har tagit ut ett stick och dragit ut en plåt så här, tittat att det är bra, så den stack ut så här. Ja. Så kommer man runt hörnet och får ett streck i pannan i 3 veckor. Den är klart oskön. Jag brukar ofta få beröm för min matlagning att jag använder så mycket smör. Ja. Precis som vanligt har vi smör uppstaplat. Ja, är det smörkräm ska det vara smör. Och visst behöver det här luftigt så det ska bli rumstempererat och luftigt. Mm. Så blandar vi det med den italienska marängen vi gjort. Och då har vi en smörkräm. Då är det smörkräm. Mm. Så vi vispar den här. Vi smaksätter det här med lite choklad sen. Ska vi karamellisera lite pistagenötter? Stachios. Du får ju lite mer konditorkänsla på det då, att när du får en crunchy coating på det du ska göra. Ska vi ha i lite socker i botten här. Och så en liten, liten skvätt vatten. Så får det här koka upp. Och sen är det ju perfekt att ha en klick smör berett. För när vi häller i de lite kalla pistagenötterna så kommer det bli en klump. Och ska vi värma dem lite, lite till så att vi får en karamelliserad yta på dem. Så smöret tar man i för att separera nötterna från varandra. Det blir lite, lite till. Sen ska vi hacka dem här så vi får ett crunchigt pulver. Mm. Tar vi en liten klick smör i det här. Så. Bara låta det sista smöret smälta in. Bara låta det här svalna. Och ska vi hacka upp det. Mm, det blir gott där. Mm, jag fick en. Du går på smörklicken. Ja, du såg det. Jag såg att den glänste till ordentligt där. Jaha, nu har vi ungefär samma konsistens och jag känner att den här är ju betydligt kallare. Ja, den är svag nu. Ja. Så då kan vi ta lite grann först och köra ner här. Vi öser ner lite åt gången. Så. Och så. Får vi ihop det här. Och så kan vi gå in med resten. Så, nu börjar det faktiskt likna någonting här. Är det handlar om hela tiden? Att man liksom optimerar luften i sakerna? Jo, men det skulle jag säga ur många aspekter. För det första smakmässigt, att äta en luftig smörkräm är ju mycket behagligare än en slät kräm kan man säga om det blir smält. Men sen är det också en annan ekonomisk aspekt i det hela. Det är ju som mjukglass eller vad som helst. Du ska ju i luft både för att det ska smaka gott och sen så blir det mycket mer volym. Det är sjukt vad gott det kan vara med lite smör och socker. Det är ju det. Mm. Oj, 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 oj. Brynt smörkräm, är det något man brukar köra eller? Ja, det kan man göra. Det kände jag direkt att det skulle vara gott. Det är ju verkligen så här, nu ska jag inte säga att det är något nytt påfund. Det har funnits ett bra tag, men det var någon gång där för 10 år sedan det blev sjukt inne med brynt smör i allt. Ja, det är så jävla gott. Det finns ju en anledning. Brynt smörkräm. Mm. Så, då har vi fyllningen till våra fina små rulltårtor. Ska vi ta fram våra små bottnar och se vad vi kan göra av det här. All right, Roy. Kör vi. Nu ska vi börja lägga ihop den här lilla rackan. Det var fint. Det var jättebra. Du har en grymt handlag för det här. Ja, jag känner det. Nej, men kruxet är lite grann att
få lagom mycket smörkräm på det här nu. Mm. På den här fina botten. För att felet som nästan alla gör är att ta på för mycket smörkräm. Mm. Då kommer du få en jättekorv. Man vill ju ha snygga, fina, runda lager i den. Mm. Sen, det här går ju att smaksätta lite hur man vill. Själva smörkrämen, det går med jordgubbssmak om man vill ha lite jordgubbspuré eller jordgubbssylt i. Mm. Eller om du vill ha någon alkohol i det, vore det bra att pensla den här botten med lite alkohol blandar, till exempel Grand Marnier eller någon annan likör som du blandar med lite sockerlag och bara blöter försiktigt botten. Lite vuxen. Precis, det gäller ju att inte bjuda barnen på det för då somnar de tidigt. Nej, utan sen kan det ju vara väldigt bra att tänka på vad avslutet är. Det här ska bli mitten på rulltårtan och det här är det som är sista biten. Mm. Då vill du stryka ett jämnt lager och spara den här biten som blir som en liten sluttande backe. För annars blir det när vi rullar ihop den så kommer allting bara... Nu är det ju då mittenstocken vi ska göra här. Ska vi göra en lite tunnare sån här sen som ska bli en liten förgrening på den här fina julstocken eller... vedklabben eller vad man ska kalla det. Nu ser jag hur sugen du är på att köra. Mm. Du kan få göra grenen sen. Ja. Hoppas vi att vi har någorlunda rätt proportioner här nu då. Nu har vi strykit ut den här. Skulle du kunna hacka lite av våra hacka kan jag göra. Härliga pistagenötter här? Hacka kan jag göra, vet du. Det var ganska smått, va? Ja, det tycker jag. Annars så blir det, kommer det bli svårt att rulla det här. Så. Kan vi hålla oss ovanför det där strecket? Något sånt där, eller? Ja, jag tror det kommer bli kalas. Här blir ju yttre kanten på rullen och där behöver vi ju inte pistagenötter. Kanske man kan ta lite grann för färgens skull. Ska vi prova hur det går med den här då? Ja, man trycker ner den så här. Och till första böjen är viktig. Och sen... försiktigt. Gå sådär. Och så rullar vi tillbaka. Så blir det en sån där. Och för att få lite tryck på det här ska vi dra ihop den med en sån här linjal, man kan ha skärbräda eller en planka eller vad som helst som är rakt och trycka ner så här då man får en jämn fin rulla så här. Där blir den då. Det var väl schysst. Snyggt. Det här kommer att bli en ny modern klassiker. Ja, faktiskt. Definitivt en klassiker i vad det är. Det är lite pistagenötter i. Modernare än så blir det inte. Nej. Tar vi lite sånt här så vi håller ihop. Så, kör vi in den här i kylen. Så rycker vi bort pappret. Mm. Den här skulle vi faktiskt kunna dela på två sen och göra två små smala grenar för... Mm. En gren ska ju inte vara lika tjock som en stam. Voilà. Smörkräm. Fan, du har en bra paletteknik. Ja, det är det. Får du strö på lite? Ja. Lite grann sådär. Och det här är ju optional om man vill göra det hemma. Eller måste man följa dina recept slaviskt? Nej, det är bara en fingervisning. Ja. Det är inspiration. Det är rätt. Sådär då. Det här blir inte världens lättaste att trycka ihop. Nej. Eller hur? Det är därför du ska förrulla den. Det ser. Nu tar vi hjälp av pappret här. Mm.
Så. Och så trycker vi med den där. Mm. Håller man här under antar jag? Jajamän. Var inte blyg. Trycka till den med den kodan. Snyggt. Mm. Smaskas. Det är bra. Fan, får godkänt. Mm. The assemble. Yes. Vi ska göra lite dekor först. På en stock så här vill man ju ha lite mossa och lite svampar och ja, lite men jag såg det, du hade ju förberett någonting. Där, så bara, jag bara, men vi gör det direkt. För att du sa att man gör, alltså bakar en kaka i mikron. Ja. Det lät spännande tycker jag. Det är så här mikro sponge cake. Alltså sockerkaka bakad i mikron. Och det här, om man vill kan man göra det här hemma. Det kräver ju att man har en sifon. Mm. Det är ju en sån här. Gräddspruta. Ja. Och då är receptet är ganska enkelt. Det är bara äggula, socker, äggvita och vetemjöl. Här har ni det. Och egentligen det är bara röra ihop allting. Mm. Och mossa är ju grön. Vi tar lite. Ska jag försöka inte färga den här för grön. I det här mossgrön. Har vi för mycket då kommer det bli sån där Tjernobyl-mossa. Kryptonit-mossa. Ja, det kommer bli helt självlysande. Alltså du menar att den blir starkare grön? Ja. Det kommer inte bli mörkare grön? Nej, det kommer det nog inte bli. Då är det oss där, tror jag. Tror du det? Ja, kör ner det här i sifonen. Det här känns som ett litet hack. Ja, det är ju kanske inte om man ska baka en sockerkaka för 20 perser det här grejen, men som en enskild dessert. Alltså att man har glass till eller någonting. Ja. Framförallt tycker jag det funkar som dekor. Sen kräver det ju två sådana här patroner. I. Första en och sen en. Ja. Nu är man ju alltid lika skraj varje gång så ska bara... Ja. Jag har precis börjat leka med en tryckkokare. Ja. Och det fick jag. Då, första gången jag gjorde den så bara... Då fyllde jag den alltså upp till kanten. Alltså, ja. Och sen bara på med locket och tryckkokare. Sen när jag skulle pysa ut luften. Ja. Och då bara sprutade det som en fontän. Alltså ur ventilen bara. Det är ju samma sak här ifall man... Mm. Nu kommer andra i. Känner det blir kallt det här. Ja. Så ska det här bara få stå och svälla ett litet tag. Mm. Så vi kör lite dekorer emellan. Mm. Ungefär en 10-20 minuter, helst en halvtimme, timmen. Men efter 10-20 minuter så ska det här vara okej. Okay. För sen när man har kommit så här långt så går det ju väldigt fort. Det är 30 sekunder i mikron, sen har du en färdig sockerkaka. Ska vi köra lite grejer emellan? Mm. Vi ska köra barken på våran Bûche de Noël. Mm. Det ska bli en stock. Det här och, känns nu vi inne på dina... Ja, det är ju inte jättekomplicerat. Men nu är det ju meningen att det ska spricka och gå sönder. Det ska se ut som bark. Ja. Så det vi tar är ju lite... Ja, egentligen otempererad choklad. Bara den är otempererad? Ja. Uppvärmd choklad? Bara. Ja, uppvärmd. För okay. Vi kommer inte ha någon behov av att den ska vara glansig. I och med att vi ska pudra på lite kakao. Mm. Och så ska den inte vara så den spricker och går sönder så fort man tittar på den. Den ska vara lite mjuk och följsam okay. Också när den ligger på. Så... Tar sådär mycket. Det är smält choklad. Ja. Smält mörk choklad. 70%? Ja, ungefär 72 tror jag den här är. Mm. Men det är efter smak och behag. Mm. Under tiden, medan jag går och hämtar kakao, kan du få stryka ut en liten bit från kanterna. Mm. Det här är ju sjukt satisfying alltså. Hur tjock ska den vara? Ja, men det där är väl bra. Vad jobbig den var när den var så platt alltså. Byter vi. Du får en vinkelpalett istället. Vinkelpalett, ja.
Så det var ju som uppgraderat automatbil alltså. Jajamän. Rätt utrustning är ju viktigt. Kan till och med få ut det lite tunnare kanske. Mm. Ja, det ser. Inte vara blyg. Så gör man. Sen är det meningen att den ska börja sätta sig lite, chokladen nu. Och stelna, så vi kan få lite så här. Det behöver absolut inte vara blankt, utan det ska gärna vara lite så här. Mm. Det är ju vad bark är. Det var ju ganska varmt här, så det tar ju lite tid. Men vi bara ger det några sekunder till. Jag kommer ihåg när jag praktiserade på vetekatten när jag var liten. Där har man ju också massa chokladpellets som bara ligger i säckar överallt. Då brukade jag ta mjölk och så massa chokladpellets och så in i... Du var ju tjåla lite. Espressomaskinen där i varmluften. Ja. Fy fan vad gott. Fy fan. Är det praktikanter gör på? Ja. Så har vi ju fått lite barkstruktur på det här. Så tar vi lite kakaopudrar över det här. Mm. Drar vi en sväng till. Och lite barkeffekt på det här. Nu är det meningen att vi ska rulla upp det här. Och när vi lägger in det i kylen en sväng, när det stelnar så kommer vi kunna klämma sönder så det spricker längs med och vi får som barkbitar vi kommer kunna lägga på våran julstubbe. Vi gör så här, vi lägger på en sån. Vänder vi den och så rullar vi in den. Och så ställer vi in den i kylen ett tag så det får stelna. Okej, mikrokakor då? Jajamän. Mikrosockerkakor? Ja, mikrosponge cake. Hur mycket ska jag fylla? Ungefär strax över hälften. Mm. Oj. Där har vi den. Här bara. Ja. Fan, det ser gott ut. Supersmart. Vi går till mikro. Det menar att så här kan man göra sockerkaka alltså? Ja, nu kör vi den i... Titta, här har du. Alla ungars dröm. Rosen på prinsesstårtan. Den alla vill ha. Den alla vill ha, du har flera hundra. Nästa gång får vi göra prinsesstårta. Ja, det är gott. Det är smaskens. Det var en liten spongy. Oro. Där, en liten sponge cake. Kruxen när det här svalnar så går det ju brytas här så ser det ut som en massa. Mm. Vi ska göra lite chokladsmörkräm för att stryka upp den här lilla rackaren med. Så om du rör så bara häller jag i lite choklad för att få en, att vi ska ha en brun yta på ytterkanten. Och röra fort, annars får vi stradiatella och lite till va. Mm. Så. Snyggt. Godkänt. Oj vad det där var gott. Det där är ju nästan som man hade velat haft det i hela tårtan. Ja. Ja, nu får vi lite variation med ljus smörkräm i mitten för att se alla de här fina lagrarna. Mm. Förhoppningsvis fina lagrarna. Oh, det blev vart för fint det där. Får man tjuvsmaka lite grann? Får man en liten tjuvsmak? Ja. Kolla att vi är rätt på den. Lite sån också. Fan, det funkade med de där pistagenötterna. Mm. Få lite crunch. Okej. Sjukt. Då vill vi att en liten gren ska sticka ut där då. Ja. Själva smakbiten först. Ja, just det. Den är viktig. Vi vill ju ha en snygg liten... Fan vad gott det var med pistagenötter. Det är ju riktigt smart. Här känner jag att det är en pistagenöt. Så vill jag att den ska komma ut lite snett. Sen givetvis så bygger man vidare på det här på nästa och nästa och nästa tårta. Så
så här. Nu vill man att det ska vara en liten gren på den här tårtan. Så tar vi vår härliga chokladsmörkräm. Stryker upp. Försök att inte få så mycket på sidorna här. För man vill ju se de här fina kanterna. På det här ska vi fästa vår chokladbark vi har gjort. Alltså, det doftar helt sjukt om det här alltså. Det är ju smör, det är choklad, det är allt gott du kan tänka dig. Så ja, det doftar gott. Det känns nästan lite så här förbjudet att äta, när man vet vad man har haft i den. Exakt. Hålla på och snåla och byta ut saker, what's the point? Ja. Det ska ju vara all in på det goda. Sen kanske man kan äta det lite mer sällan. Eller du äta smörkräm varje dag? Nej, det är ju faktiskt så. Du äter ju inte oxfilé varje dag. Man äter kanske inte fine dining varje dag. Utan allt tar sin tid. Du placerar den här på kanten. Och stryka in den med övriga tårtan. Man kan köra så här och lämna den och börja dekorera den nu. Mm. Nu har vi ju fått någon slags barkeffekt. Ja. Men vi ska ta det ett steg längre. Kan man komma och beställa såna här sen? Kan man säga det i klippet? Ja, Fredrik, kan man det? Nej. Ja, vem vet. Blir efterfrågan helt enorm, så ja kanske. Mm. Kommer du ihåg när vi strök ut chokladen och rullade den på kaven? Ja. Där har vi. Då ville vi ha såna här långa, långa barkbitar. Ja, det ser fan ut som bark. Ja. Det ser ut exakt som bark. Jag tycker det. Ska vi försöka lägga på det i lager över så här. Få det att följa konturerna på den här lilla pinnen som går ut här. I Frankrike, de är ju fullkomligt belamrade med dekorer, alla de här Buste Noël. Så det finns liksom nästan ingen stopp på hur mycket man kan dekorera en sån här. Man kan gå all in på dem. Verkligen. Det är jättekul för bagarna här sen att stå och jobba sen med otempererad choklad. Jo, jo. Och sätta bark. De kommer älska det. Och visst ser det ut som en stubbe. Ja, jag trodde ni inte när ni vaknade i morse att ni skulle få se en Buste Noël på söndagskvällen. Ska vi se hur det har gått för våran lilla mossa. Ja, men titta. Sen kommer vi inte behöva mycket av det där. Nej. Det var lite vårmossa. Gjort ett gäng svampar i marsipan. Tomten måste med. Vi måste ha några. Du kan växa svampar mitt på också. Ja. Ska ni göra det? Det blir ditt jobb att sätta på dem. Lite nysnö på. Alltså det här är ju en skapelse som man blir glad av att se. Exakt. Det är du som har gjort det. Ja. Titta vad kul. Kolla. Så. Är vi nöjda? Ja. Jag är jävligt nöjd. Dags för det bästa. Provsmaka. Provsmaka. Ja. Ja. Vi vet ju ungefär hur den smakar redan. Mm. Tjing tjong. Mm. Det är gott. Det är fan gott. Mm. Fy fan vad nice det var med pistagenötterna. Det är crunch. Och lite karamelligt. Mm. Mm. Det här kan man bjuda släkten på. Det här kan man göra. Ja. Mm. Ja, jag hoppas ni har blivit inspirerade att göra en Buste de Noël till jul. Till farmor. Till farmor. Om ni gör den,
taggar mig på Instagram så ska jag dela med mig av den. God jul! God jul! Mm. Snyggt! Det kan jävla, det här är en hit.